Imorgon är det bortamatch mot Vätterbygden Stars för BC Luleå, men först så tycker jag vi avhandlar matchen mot Norrköping Dolphins där senast. Förlust med 2 poäng i sista sekunden. Vad säger du om den matchen? Så att vi spelade inte vårt spel helt 100% och de följde deras gameplan. Sen blev det så att vi fick jaga hela matchen och de vann på en buzzer beater. Och det är alltid tufft att vinna och förlora hemma på en buzzer beater. Hur långt ifrån tycker du vi är Norrköping? De har ju spelat ihop sig det andra, tredje året nu som de spelar med nästan samma lag. Och vi är inte så långt ifrån tycker inte jag. Jag tycker vi ska bara fokusera på oss själva och inte bara fokusera på så mycket Norrköping. För att vi har visat att vi kan och att vi är bra lag. Jag tror att om vi får upp tempot och bollflöde så kan vi slå dem. Och nu då, Vätterbygden Stars bara på det direkt egentligen. Hur viktigt är det att få en seger och sutsa tillbaka på en gång? Det är otroligt viktigt för oss för att det var första förlusten som vi hade under säsongen. Och det är en revansch och vi åker dit för att vinna. Vad måste man göra bra mot Vätterbygden då? Måste spela försvar. Det gjorde vi inte sist. Vi lät deras pojkar skjuta 5 av 9 3. Och sen deras amerikan fick gå till korgen när han ville. Så vi måste spela försvar och vi kommer hamna i läge. Det kommer bli en mot en. Och sen måste vi också boxera ut. Det här har varit tufft säsong för oss att vi har låtit motståndarlaget ta så många offensiva returer. Och då vinner man inte matcher på. De har fått in Karl Engström också, 216 cm. Hur ska ni handskas med honom? Jag ska försöka få honom att springa och ta ut honom på golvet. Jag menar, Karl är stor nära korgen. Men om vi ska kunna höja tempot och få Karl ut på golvet så har vi fördel. Tack.